Some people call me the space cowboy. Här på magasinet så vill vi att alla våra gäster ska känna sig välkomna och vi lägger mycket stor vikt på service och bra bemötande till våra gäster. Här på magasinet serverar vi lunch måndag till fredag. Vårt fokus är att servera vällagad husmanskost från vår fantastiska kökschef Patrik Nilsson. Vi serverar inte bara lunch här på magasinet utan vi kör väldigt mycket företagsevents, kickoffs och även privata fester som bröllopsfester, födelsedagar, begravningar med mera. Har ni något på gång, något event, bröllop eller dylikt, så tveka inte att höra av er till oss.